Han stannade kvar långt efter matchslutet och tackade fansen för hyllningarna. Hyllningar efter en match som förde Djurgården riktigt nära SM-guldet. Och det var Stefan Rehn, tillbaka efter avstängning, som gjorde segermålet 2-1 i andra halvlek. Det var inte det vackraste eller hårdaste, men definitivt ett av de viktigaste målen i Rehns långa allsvenska karriär. Och djurgårdarna firade som om guldet vore klart. Det är väldigt nära, men man kanske inte får uppleva sådana här matcher så mycket, så det gäller väl att ta vara på chansen. Så, så missar vi, så har vi i alla fall haft lite glädje. Annars började Djurgården svagt. Efter 14 minuter såg vi symptomen på guldfrossa. Den tomma blicken, de sänkta huvudena och de tunga stegen. Det var på Sturviks frispark som Öyvind Svenning gjorde 1-0 för Sundsvall, hans fjärde mål. Djurgården som dessutom drog på sig två gula kort på bara 30 sekunder. Kanske var det en reaktion på Giffarnas dittills tuffa närkampsspel. Och då var det främst Kim Källström de riktade in sig på. Källström reste sig och tog hand om frisparkarna. Fredrik Sundfors var förvarnad. När Sundsvall anföll gjorde man det effektivt på vänsterkanten. I mitten väntade Mattias Torssell. Isaksson stod rätt placerad. När Djurgården sen tog sig in i matchen var det med hjälp av Stefan Rehn. Han hittade Mikael Dorsin och sen blev det rörigt. I den röran hittade Johan Elmander rätt. 1-1 kvitterat för Djurgården. Elmanders fjärde mål den här säsongen. Och 14 266 fick nu se ett Djurgården utan frossa. Mikael Dorsin och Kim Källström bjöd på några riktigt härliga dragningar. Djurgården var ordentligt inne i matchen och det var också Stefan Rehn, nära med en frispark i slutet av första halvlek. Hans stora ögonblick kom istället i andra halvlek. Det var Rehns andra mål den här säsongen och Djurgården som inte har vunnit allsvenskan sedan 1966 är nu riktigt, riktigt nära igen. Och man har Stefan Rehn att tacka för mycket. Och här ser vi då att Djurgården leder med 6 poäng före Malmö FF Malmö som på måndag möter AIK. Ja, Stefan Rehn skulle ha stått här men fastnade i hyllningarna på Stockholms stadion och Stefan står kvar där. Och Stefan, jag hoppas du hör mig nu. Jag vet att du, mycket kan hända i idrott, men visst är det ganska nära nu. Ja, det får man lov att säga. Det ser väl väldigt bra ut. Det var länge sedan det såg så här bra ut. Men det finns ju små grejer som kan ställa till det för oss. Bland annat Malmös match mot AIK på måndag. Men jag får nog säga att jag håller tummarna för AIK på måndag. Ja, du, tänk om AIK spelar guldet till Djurgården. Ja, det hade varit trevligt. Får väl säga att Stockholmslagen kan hålla ihop lite då. Du, 2-1 målet måste ju känns något alldeles speciellt för dig. Ja, det är min sista match på Stockholmsstadion och för det första få avgöra för lagets skull och sen var det kul för en egen del också. Det, man bättrar på målskörden med 100%, så det var riktigt kul. Och sen två sådana hyllningar som vi fick i hela laget och bland annat mig själv också. Så det var riktigt kul. Nu är vi riktigt med i striden så att säga. Ja, det är det minsta man kan säga, hör du. Varför är Djurgården så bra just nu? Jag tycker vi har ett väldigt stabilt lag, men sen har vi de här små kryddorna i laget så att säga som kan avgöra de här matcherna med Källström och Elmander och ja, det finns flera stycken. Är det årets båda värvningar du tänker på som kanske har varit avgörande, tunga på vågen? Ja, det tycker jag väl. Vi har väl flera bra spelare, men det kan nog vara tunga på vågen, det tycker jag. Hör du, vilken final det här kan bli? Din sista säsong i Allsvenskan, det är slut efter den här säsongen. Ja, det känns oerhört inspirerande att få vara med om det här. Jag menar, vi är vidare i UEFA-cupen. Vi spelar final i Svenska cupen och vi har en riktigt bra chans att få ta hem SM. Det är nästan så jag går och drömmer för mig själv här. Du, det jag kan säga här från studion, Stefan, är att grattis till det fina utgångsläget inför fortsättningen. Tackar så mycket för det. Då ska vi fortsätta med ett helt annat ämne. En av Allsvenskans stora hjältar.